Här sitter jag med startfältet till ett nytt test i PC för alla av riktigt snabba trådlösa routrar med 802.11ac-teknik. Och inte bara att det är AC-teknik utan den absolut snabbaste varianten av den. Det vill säga antingen 802.11ac-1750 eller AC-1900. Skillnaden på dem är egentligen att 1900 har snabbare prestanda på 2,4 GHz-bandet. Så att i de allra flesta fall när man kör på 5 GHz-bandet och ansluter så kommer de att bete sig ungefär lika bra i prestanda. Så att den stora skillnaden mellan de här i det fallet, i de flesta fall när man använder dem, kommer snarare ligga på sådana saker som hur bra är antennerna och så vidare. Det tänkte vi ta reda på med de här och jag tänkte ta och presentera startfältet i testet. Längst ut här har vi Syxel NBG 6716, en av de absolut billigaste routrarna i testet. Den ligger på ungefär 1000 spänn, kanske lite mindre. Bakom den har vi en Apple AirPort Extreme som säkert alla Mac-människor vet vad det är redan. Här har vi en D-Link DIR 868L, DR 868L. Lite särgen design på den så här, men den ska tydligen vara rätt bra, sägs det. Sen har vi TP-Link Archer C7. Den andra routern i testet som ligger under 1000 kronor, eller kanske exakt 1000 kronor i prislapp. De andra ligger på mellan 1300 och 1700 kan vi säga. Här har vi Buffalo Air Station VZR 1750 DHP. Inte rätt lätt namn att komma ihåg, men en ganska så lätt och nätt liten router så här i design i alla fall. Den har inga externa antenner och den är ganska så kompakt jämfört med de här då. Så att frågan är om den har tillräckligt bra antenner och den har tillräckligt bra mottagning och utsändning av signal helt enkelt. Det ska vi också ta reda på. Här har vi en Asus RT-AC68U som alltså är uppföljaren till den RT-66U som vi testade i våras som jag var väldigt imponerade av prestandan på. Men det här är då en ännu snabbare router och frågan är om den är lika överlägsen nu som den var tidigare eller om de andra modellerna har kommit i kapp. Slutligen har vi Linksys EA69000, en av bara två stycken här som alltså använder sig av AC1900-standarden. Det vill säga det är den och Asus-routern som gör det. Men vi har inte riktigt satt igång och testat och bestandat med de här än, men det ska vi göra alldeles strax. Och resultatet på det här testet kommer att gå att läsa i PC för alla nummer 3.